Nu finns inte heller gel eller spray. Så nu har vi inget alternativ för att kunna erbjuda då östrogen via huden. Och det kan jag säga, det har jag inte varit med om under hela min yrkeskarriär. Enligt Läkemedelsverket har bristen på läkemedel förvärrats det senaste halvåret och omkring 700 mediciner är just nu restanmälda. I de flesta fall finns alternativ, men när det gäller östrogen kan det av praktiska och medicinska skäl vara svårt att byta till tabletter som är den läkemedelsform som finns tillgänglig. Det är en bedrövlig situation och faktiskt alarmerande, för det är väldigt många kvinnor som har olika typer av hormonläkemedel. Så att det kanske är upp till en halv miljon av kvinnor som drabbas på olika sätt. Utan så kan man få olika symptom som påverkar livskvaliteten på ett påtagligt sätt. Och på sikt så kan det ge mindre skyddseffekter när det gäller till exempel benskörhet och hjärt-kärlsjukdom.